Hej och välkomna till en helt ny video på vår kanal. Hej! Nu när det kommer upp, då är det fredag. Yay! Fredagsmys! Yay! Yay! Och då är det random video just nu som står på schemat. Och idag ska vi köra något lite speciellt. Vill du säga vad vi ska köra? Vi ska köra Lucky Island! Yay! Så. Vi är inne i en match. Det fanns ingen där just då som man kunde välja med två i. Så vi får två i random personer. Nu löfte den. Så det finns massa lucky blocks här. Om jag tar in en hand och så. Pilbåge, nice. Svärd. Nej, jag tar skada, jag kommer dö! En lutyra. Hjälp! Ah, jag kommer dö! Explosionspilbåge. Nu kommer jag inte få så mycket saker. Järnvägstyg. Tack. Han gav mig en lädertunika. Ett träsvärd med knuff 2. Vad sa du? En skilwand. Du laggar till. En hund. Men herregud, vad svårt det ska vara. En hund. Åh, du fick en hund. Vad kul. Alltså, du får ju mycket saker som helst. Jag har ett pilbåg i ett diablock. Och lite mat. Vad hände? Det är sånt där gift här. Ja, jag vet. Det var jag som fick den. Jag fick världens otur. Men ta inte... Ja, du kan ta den. Jag vill inte vara elak mot den där pigmen. Jag råkar slå honom som blir sur på mig. Nej. Jo! Någon har slått honom så han är sur. Nu är han är asur! Bygg värsta! Han bygger värsta muren här. Jag är rädd jag för den där. Jag tar mat. Ja, jag behöver lite trä så jag kan göra lite svärd och lite braxor. Så samma här. Sen gör vi det här till Didas. Didas svärd, det är nice. Sen gör vi ett par braxer. Och hörni, ni då. Glöm inte skriva om ni vill se mer sånt här skit. När vi kör Kajsland. Så ta en knuff svärd. Tog han det? Ja. Ge det till mig! Han tog mitt knuffsvärd som jag skulle få! Oj, jag har ju till mat på mig. Jag måste göra mat nu. Åh, så mycket mat jag fick. Touch me match! Hur mycket fick du? Jag fick mer än en stack vete. Men jag håller på att göra bröd av det nu. Det där är min hund. Just nu har jag 43 brödare på mig. Varför slår du på mig? Nej, jag fattar inte. Nej, han är trög. Och det är någon där! Det är två, en massa där. Jag dock en pilbåge. Samma här. Jag är ju också en kylwand. Och vi är bara tre. Det är inte nice. Har du en kylwand? Det är nice. Har du lite trä som du... Så. Ja, jag vill bara hugga lite trä. Det är väldigt nice att ha lite trä. Ja, du tog dock två på mig, så. Nu vet de att vi har pilbåge. Vad sa du? Ja. Jag springde en person pyttelite. Vi ska vinna det här, gubbar! Din hund försöker komma upp här. Han kom jättelite upp. Inget lärteblock kan vi missa på vår lilla U. Jag tror inte det, kanske på träd. Jag är i mitten. Han är i vägen, jag är rädd för honom.
Jag vet inte. Så, men snälla skynda dig då. Så. Jag med. Vart är du? Vart tog du vägen? Jag springer höger block. Där borta ser vi. Vad långt bort? Jag får något nu. En pilbåge av vad? En pilbåge till. Men oh, det, nej, det kommer en, det kommer en stubbe med dia. Akta! Spring! Spring! Jag måste ha mat. Åh, vad cool den var. Men den träffar knappast ingen. Mm. Kan jag ta de här pilarna? Det tror jag inte. Jo! Jag kan ta pilarna! Nu har jag 26 pilar. Jag visste att man kunde göra det. Ja, men jag vet inte vad man kan ha. Ah, lava! Det var ju nice. Sorry om bilden laggar lite, men det är inte så farligt. Jag fick en till kilo. Du ger den till mig då! Nice. Jag vill in i mitten. Mm. De mitten i mitten. Vi är typ i mitten, men det finns ett till typ mitt. Mitten, och så i mitten i mitt. Ja, nu blir det större. Ta inte mitt rött. Är det här något dumt eller bra? Det här är nog något bra. Obsidian. Åh, oh, jag fick en till, en sån här. Aj, som jag kan enchanta saker nu. Åh, oh, enchanta mitt svärd och min armor, är du snäll? Vänta, jag vill bara först lite ens och bli... Oh. Jag kan enchanta ditt svärd först. Jag vill inte att han tar det bara. Men Erik, oh. Varför var det slag på dig? Åh, oh, nej, du fick kliga. Har du en hacka? Ja. Du kommer bli nice, rik. Väldigt rik. Jag är rädd att han tar mitt svärd. Han har bara träsvärd. Jag tror han inte ens har det där dia-kittet. Aiden, ge mig. Ska jag ge dig svärdet? Inte än. Mm. Han verkar inte svensk. Det står slätan. Åh, han gav mig guldbraxer! Tack så mycket! Det var ju snällt. Ja, det var snällt! Oh. Han går tillbaks guldbraxer! Nej, den har så skjuter där! Den är där. En diamant. Nej, det är den här ju! Ja, det är den där personen. Kom in hit! Jag försöker! Så... Nej! Jag ramlade också ut. Kylorna! Jag var redan utanför världen. Ja, det där var inte så bra. Jag tänkte inte att jag hade en kylvånd heller. Himlansch! Men vi hinner nog en till. Ja. Bättre lycka nästa gång! Så, vi är tillbaka. Ja. Ah. Tar diakit ifall jag inte har tagit det. Jag glömmer. Vi hittar en jag i alla fall. Jag tar också diakit igen. Vi hittar en med två i alla fall. Så, ah. Nu är det du och jag. Här brukar jag typ alltid få blis. Nu är jag osynlig. Nu kommer kolla, vad jag kan skapa vad jag vill här. Vi skapar byxor. Vi skapar... Sån här. Ja, nu blev det. Nu fick jag inte. Ja, så. Jag fick en sån här. Nej, varför skapade jag byxor? Jag kan ju göra dida byxor sen. Jag är ju helt knäpp. Vill du ha dida byxor? Nej. Jag menar, vill du ha guldbyxor? Nej, jag kommer göra dida byxor. Händer något? Jag fick 5 järn. Nice. Det fanns inget där. Du tar lackerblock, jag vet inte vad jag gör. I alla läger. Här tar jag lite mat. För det är gott med mat. Alltså du tar typ alla lackerblock. Ja.
Ben, du tar ju allting! Har du fått något bra som du kan dela med dig till mig? Ja, du kan få stenverktyg. Nej, tack. Nej. Där. Ja, visst. Så kan du få en... Mm. Ja, du kan få några guldbyxor, sen gjorde jag onödan. Du kan få det. Så. Skitsacker. Så kan du få återhämtning. Var har den där ön spånats? Det är långt ifrån Nossus, ja. Så. Åh, jag skulle vilja ha haft pilbåge och kunna skjuta ner. Jag vill också ha pilbåge. Men det har jag inte. Jag borde hugga också lite träd. Så att jag kan bygga lite broar. Så. Nu ska vi i alla fall ta det här. Japp. Så. Lite träd. Jag hugger det här trädet där som ligger ner. Japp. Är du redo att gå snart? Jag vill gå. Nu kan jag stoppa. Du är en stack och 36. Ja, du kan bygga. Jag kan kolla om det kommer typ någon som försöker skjuta dig med någon pilbåge. Lucky Rain. Åh! Nu vill jag inte. Inte jag heller. Nu kanske det kommer något nice här. Ja. Och den landar på varandra någon gång. Ja, det ramlar Lucky Block. Åh, Lucky Block. Ah, silverfishar! Hjälp! Man får järn av dem. Vad fint. Tre järn. Jag kan inte göra något av det. Det är en T wand. Nice. Nu kan jag... Det är någon där! Fort! Vart är du? Jag fick en sån där melonsak. Kokosta, han bygger sig över till oss! Det är med fullt i armor! Han är över! Ja, jag kan inte springa någonstans. Han har dock bara träsvärd. Nej! Han tog fram ett bättre! Där då jag. Och nu har en drake också spånat. Alltså, hur kan folk bli så himla OP så snabbt? Alltså, det här känns inte bra, för det känns som man är sån himla noob, alltså. Ja. Ja, vi återkommer strax. Ja, men det blir nog allt för den här videon. Och om ni vill se mer Lucky Island på vår kanal, då får ni tumma upp och skriva en kommentar. Den är i kommentarsfältet. Ja, och det var typ allt. Så glöm inte gilla, dela, prenumerera, kommentera med mera. Vi länkar vår Instagram, Snapchat och vår hemsida där vårt schema finns bland annat. Ja, så får ni väl ha det bättre än bäst. Hej då!